Där kom han ju. Hej. Välkommen. Välkommen hem. Jag har saker att berätta. Vad ska du berätta? Jag ska inte vara kvar. Sluta. Hej och välkomna till dagens video. Idag tänkte vi testa lite gadgets. Ja. Jag och Jonsson gjorde det här för ett bra jäkla tag sedan. Ja. Testa så här onödiga gadgets som inte egentligen borde existera, men som existerar. Exakt. Ja. Det här är ju Kulans favorit segment. Ja. Då börjar vi med dagens första gadget då. Ja. Är ni redo? Gadget. Jag har en massa gadgets här, jag bara tar något random. Och till alla som kollar nu så vill jag bara be er att om ni inte redan prenumererar så gör det. Klicka på klockan. Om ni redan prenumererar så klicka på klockan. Det är ganska lätt. Och sen kan ni också gilla det här videoklippet direkt för att det vore väldigt kul att få massa likes. Då kör vi! Det här är en mikrofiber mopball som kallas Mokoro. Mini robotic cleaner. Automatically rolls around room cleaning. Jag tycker vi har fått den här bad boyen. Så det är typ som en dammvippa, eller som en golvmopp. Som en golv, oh jävlar, som är automatisk. Jag tror att den här åker runt på golvet och tar upp massa damm. Ta in innanväldet på den. Ska jag öppna upp den här? Som en tennisboll eller? Oh, jag har redan gjort bort mig. Nej, jag har sönder. Det här är ju, det är en tennisboll ju. Jag vet fan vad jag tror om det här alltså. Det är mycket knappar och grejer. Vi har dissekerat hela bollen. Ja, jo, det här var inte konstigt första steg att ta ut motorn, tyckte jag. Så. Testa att starta igång den. Nej, vi kör jo, men vi testar med bara motorn. Okej. Okay. Ingenting ännu. Åh, oh, oh, what the... Shit, vad rädd jag blev. Jag med. Jävlar, vilket ljud. Det där var ju en jävla sci-fi action-ljud. Oh, den låter roligt. Ja. Och sen, contraction. Ja. Wow, nu är den igång. Den kommer åka ut till banan. Ja, den drar. Ja, den lever sitt egna liv. Oh, den gör roliga ljud också. Den är ju lite läskig. Upsi. Och där gick den sönder. Jag tror inte det. Den rullar vidare. Ja. Den rullar vidare. Den är bakom. Nej, vad jävlar! Den rullar ju asbra ju. Vi låter den rulla lite så ska vi kolla hur mycket damm den har plockat upp sig. Ja. Tar du next one? Vi låter den... Ja, det är en bra idé faktiskt. Det här. Vad är det här? Gosse-nalle. Det här är ju jäkligt oklart. Den kommer ju vara en liten halvbruten förpackning. Mm. Man ska kunna det står så här. If you have any questions, please contact your local authorities for more information. Okay. Jag tror det här handlar om något annat än själva appen dock. Skulle man inte slingshotarna så här? Nej. Det var någon slingshot. Jag tror det är någon sorts slingshot. För det stod det på... Akta så att inte den här börjar skrika. Jag tror att det är något så att man ska kasta den. Oj! Nej, är det bara en apa som vaskar lite? Det är otrevligt att kasta en apa. Kasta den hit då, killen. Är det på riktigt den där då? Det är väl absolut sämst än någonsin så. Ja. Nej, sluta. Bort med den. Varför skulle man vilja ha en sån där? Jag vet inte. För vi köpte den här på Teknikmagasinet och den var slutsåld i alla butiker förutom en. Eller inte slutsåld, de hade slutat sälja den i alla butiker förutom en. Ja, det kanske var det. Ja, för att den var fruktansvärt dålig. Okej, vi måste rate de här grejerna också, för det gjorde vi förra. Ja. Mm. Den här får ju 0 av 10, hjälp mig. Ja, 0 faktiskt. Dammsugarbollen får, den vet vi inte. Nej, den är pågående review. Ja. Appan bara... Okej, det här är Touchable Bubbles. Okej. Okay. Och det är som det låter, alltså jag tror det är ganska självförklarande. Ja, det är väl att det är bubblor som är så hårda på något sätt. Det här är spännande. Jag gillar såpbubblor. Ska jag dra iväg en liten bubbla? Okej. Okay. Gör det. Touch dem and stack dem. Okej, okay, sådär. Nu är det massa bubblor här. Ska man kunna ta dem här nu? Här, den här är transparent. Oh, jag... Wow! I got it. Oh, nice. Kolla, den här har fångat några. Det här var ju nice faktiskt. Kolla mycket bubbles. Jonas är ännu sämre än mig på blåsa bubblor. Nej, där! Fick han till en rejäl. Jävlar, kolla, de har flyttat i mid-där. Ja, jävlar vad konstigt ser ut nu. Oh, jag får huvudet. Kolla, jag wow, det blir sådana små trådar. Det är en massa bollar på sig. Har jag? En massa bollar. Oh, fick han en där! Oh! Jag fick en råd. Oh, du har ju bollen. Det känns som att man är under vattnet ju. Vadå, den här grejen var jättebillig, vet du. Den kostar typ så här 60 spänn. Ja. Och den gör ju garanterat det den gör liksom. Den blåser ju bubblor du kan ta i. Exakt. Absolut. Det här är en, vi kan poppa dem. Det här är faktiskt en 10 av 10 gadget, måste jag säga. Ja, jag måste tyvärr tagga för att jag har för mycket bubblor i hela skallen. Men ni klarar det här bra själva, boys. Ja, exakt. Hej då. Hej då. Är det Jansson? Ja. Okej, men det var det. Av mig får den... Alltså den gör det den ska, den gjorde den med för bra, gjorde den bra också, så 10 av 10. Ja, faktiskt från mig också, 10 av 10. Okej. Okay. Yeah. What is this? This is some kind of racer cars, laser speed, high speed car.
För 6 plus. Så att man behöver inte vara så gammal för att hålla på med det här. Det är små bilar, tror jag. Som går snabbt. Oh, det är bara den här lilla. Det är väldigt det är verkligen en small car som är stor. Ja, det är det. Finns det ingen här, om. Här, nu är den på. Nu. Oh, jävlar! Går den här snabbt, eller? Ja, det tror jag. Okej. Kolla nu då. Jag släpper ner den. Ja. Woo! Ja, jävlar. Den där har ju lite Speedy Gonzales. Jag tror att den ska loopas i ägget. Jaha. Jojo. Man ska få... Där, nu! Oh, jävlar! Oh! Du hade rätt! Kolla! Det där är ju faktiskt coolt, alltså. Ja, den åker också. Den har ju mycket kraft, den här bilen. Ja, där ser man det, Jonas. Men gör det. Ser man bollen bra, eller? Ja. Den blinkar och har sig, alltså. Det här är ju en passande liten kärra till en sexåring. Exakt. Så att den gör det den ska. Okej, nu har vi fått tillbaka den här dammbollen. Mm. Och det, om man kollar på den så ser den ganska skitig och dammig ut faktiskt. Den har ju garanterat samlat på sig en massa skräp. Här har vi nästa grej. Ja. Ja, det här är, vad heter det, astronautmat. Okej. Okay. Jag ska läsa lite på förpackningen här så kanske man förstår. Astronaut ice cream was invented for NASA's Mercury missions. Enjoy this delicious treat just like the astronauts. Mm. Det är någon astronaut ice cream alltså. Som används av NASA, det är ju sjukt ju. Ja. Wow, jävlar vad torr den här var alltså. Vänta, ska man inte hälla den vatten i den då? Nej, ready to eat straight from the package, okej. Okay. Oj jävlar, här har vi en torr bulle alltså. Allt bara faller sönder när man... Det här ska ju vara, det här ser ju 1000 år gammal ut alltså. Ska vi bara ta en liten bit och... Ja, vi gör det. Skaka. Det ser ut som en, vad heter det, alltså... Sandwich. Sandwich, precis. Fast jag är 10 000 år gammal. Och nu är jag tugga in i den här, vi ska se. Okej. Okay. Mm. Sjukt. Den fick lite densitet typ när man käkade den. Ja. Den blev lite glassig i munnen. Mm. Typ. Ja, men det här kan vara nice om man är uppe i rymden. Verkligen. Lite godis. Godis. Oj. Den sprängdes i min hand. Varför kan man inte bara vanlig glass då? Det är väl hållbarheten på det, eller? Kanske är det. Får se om det finns något datum, hur länge den här kan hålla. Så bäst var det datum? Mm. Här står det. Den håller alltså till 28 juni 2001. Alltså 21? 2021. Ja. Ja, 2021. Exakt. Men det var väl inte så jävla länge? Alltså om det hade varit helt sjukt så att 2221. Mm. Då hade jag nog gett en 10 av 10. Men med tanke på att den faktiskt inte alltså varar så länge. Nej. Och den är så här jävla torr. Ja, jävla torr den var. Så får den, den får 5 av 10 för mig. Den får alltså, den får 8 av 10. 8 av 10. Mm. Okej, Jonas. Oh. Här har vi något spännande. Contains 2 sets of inflatable boxing gloves and 2 inflatable head guards. Så det är någon boxningsjanne. Featherweight boxing for heavyweight contenders. Okay. I frågorna. Jobbigt för dig att jag faktiskt tränar boxning, Jonas. Ja, det är faktiskt jobbigt. Men därför får jag också slå dig först. Exakt. Så den här har de ju i Logan Paul och KSI. Man kanske inte just den här alltså, typen av stil. Jonas släpper ut lite. Då jag befinner mig på arenan och här kommer Jonas in. The champion. Championers. Oh. Alltså jag känner att handsken är fast. Du får bara slå raka boxar ju. Ja, det måste ju vara så. Inga krokar här inte. Nej. Då kör vi då. Det är först knockout. Och sen tar man gloves. Och där. Det är boxningen en gång. Oh. Wow, du fick in den på slicken nu. Det där. Nej, jag var inte. Ducka. Oh. Nej! Nu är det misshandeln. Yes! Oh! K.O. Gör vi väl här reviews då, Jonas? Ja. Jag skulle fan säga noll alltså. Ja, faktiskt.